det dags för en ny episod av Zlatans väg till Champions League. Och jag vet, jag har varit borta ett bra tag. Det är för att jag har haft mycket att göra i skolan. Och jag har redan sagt att den här terminen kommer att vara fullt upp. Så ni får förstå mig, men så fort jag har tid så kommer ni få videos. Och nu är det dags för Zlatans väg till Champions League. Som vanligt, rocka PSG-tröjan. Även vi förlorade Champions League. Vad ska man göra? Sånt i livet. Life goes on. Eller hur? I den här episoden så kommer vi alltså möta Porto och även transferperioden kommer vi att gå igenom. Och ja, jag har läst era kommentarer. Det som ni har sagt att, eller som ni vill att jag ska ta in i truppen är alltså en ny målvakt eller en högerback. Alltså De Gea har jag sett jättemånga kommentarer. Och, eller jag menar, eller Dani Alves. Men jag ska försöka skaffa De Gea. Går inte det, ska vi försöka med Dani Alves. Innan vi går in alltså i matchen mot Porto så kommer det alltså vara den sista matchen i gruppspelet för grupp F. Och vi leder den totalt, så ja, om vi vinner eller förlorar eller spelar lika så spelar det absolut ingen roll. Men vi ska självklart försöka ta den här vinsten. Detta är alltså startelvan jag har tagit ut och Motta kommer fortfarande köra på CDM-positionen för att Verratti är skadad. Och ja, nu kör vi. Sista matchen i gruppspelet för PSG och... vinner vi den här så har vi 6 raka vinster i, vad heter det, Champions League. Kom igen, Dimaria. Till slott. Här nu? Ja, okej. Okay. Dimaria med inlägget till Louise som är fri och sabbar den. Jag vet inte vad. Okej, okay då, vi skickar det tillbaka till Louise. Går du upp här? Ah, frispark domaren. Ja då. Ska det kanske bli ett Bale-läge här? Jag tror det. Jag tror det. Bale! Nej! Va? Den bytte av sig själv! Domaren, jag vill ha Bale! Alltså den här domaren är ju helt... Jag kan inte byta! Okej, okay, då får det bli Zlatan. Whatever. Kom igen då Zlatan. Sätt den här nu! Sätt! Ooh, jag tror det är mål! Se repris på det. Ooh, nej, den... Nej, utanför. Nej, Porto. Don't do it! Bort! Ja då, Louise igen! Stabil! Oh, han träffar sig själv! Eller alltså, han träffar sin egen spelare menar jag. Sluta! Ha bollinnehav! Åh! Oh. Ingen frispark! Ingen frispark! Zlatan! Zlatan! Skott! Ah, han blockade! Första halvlek över och ja, Porto har bollinnehav och så. Vi har skotten, men det är ändå 0-0. Bra det gör! Så ja, stabil back. Bara du är dum i huvudet som säger dumma saker i verkligheten. Lägger upp den där, över! Han når den! Hade den bollen varit lite bättre? Och vänta, vänta, det är inte över den! Det är inte över! Jo, det är över. Är det någon här som är pollenallergiker? Jag är det och det är riktigt jobbigt alltså. Måste snyta sig hela tiden. Ögonen kliar. Det är det enda negativa med sommaren för mig. Nej, jag har trapp. Kevin, trapp, trapp, hus. Kom igen då, men snälla, vilket konstigt spel att han kan stå i vägen för mig. Och liksom, Pogba, nej, Aurier. Boss, går in i honom och inte kan komma förbi. Vilket konstigt spel alltså, ibland. Där då, kom igen då. Och så Neymar på skott. Första skottet på mål för PSG. Kommer i 90 minuter. Det är alltså 90 minuter från denna matchen. Mållöst kommer vi härifrån med, så... Ja, det spelar ingen roll, vi är ändå vidare. Eftersom vi går vidare i Champions League, de är glada. Vi får extra 12 miljoner euro. Ja, det är euro. Och ja, det ska vi använda här i vinter transferperioden. Goda nyheter, Marco Verratti är tillbaka i truppen. Det är väldigt viktigt det. Det här är väldigt dåliga nyheter. Thiago Silva har gått och blivit skadad. 4 månader kommer han vara borta. Alltså... säsongen är över för honom. Vi behöver en ny mittback, måste jag säga. Definitivt. Jag tänkte att det är en smart idé att låna en spelare. Och jag tänkte kanske... Buran. Det var det första som kom upp i mitt huvud. Så vi testar det här. Prova det här. Trapp och 5 miljoner. Trapp var värd typ 28 miljoner. Så de får lite över 30 miljoner. Vi testar. Se vad de säger. Barcelona säger då ungefär 24 miljoner för honom. Det tänker jag absolut inte göra. Jag ska prova typ, vi provar 18 miljoner. Vi ser vad de säger. Real Madrid vill alltså inte låna ut Verran. Så jag ska ta och se om vi kan låna ut en annan mittback istället. Och United vill alltså ha 79,5 miljoner för De Gea. Och det kan de ta och slänga sig i väggen för. Aldrig i livet. Jag kommer inte ens försöka. Det finns ingen mening. Trapp håller på att bli en riktig beast för jag sitter och tränar honom varje vecka. Det finns ingen mening. Jag kommer inte köpa en ny målvakt. Det var en del som vill att vi skulle skaffa in Boateng och...
han var värd typ 40 miljoner. Jag tänker inte slösa så mycket för en mittback, så jag ska kanske, vi får se, jag ska komma på något. När jag sagt en mittbacka då, så har jag gått och faktiskt sett Sakko. Han är ju före detta PSG-spelare. Jag tänkte, varför inte ta honom tillbaka till PSG, där han hör hemma egentligen. Så de vill ha 31 miljoner, jag ska försöka med 24,5. Barcelona accepterar inte 18 miljoner, men de säger de vill ha 24 miljoner, vilket är faktiskt inte så jättedyrt. Men jag ska höja lite, inte till 24. Vi säger vi provar 21, och så får vi se. De har alltså gått med på 24 miljoner för Sakko, så det var ju gott det. Ja, vi ska bara genom kontrakt. Sakko har accepterat alltså. Så då ska vi ta och skaffa Sakko in i truppen. Vi accepterar honom och vi säger välkommen till Sakko. Boja. Accepterar nu jag Dani Alves. Det där var ett riktigt viktigt köp måste säga Sakko. Thiago Silva är skadad. David Luiz har gått och blivit skadad också. Så nu kan Sakko spela och Marquinhos. Så måste säga att det var väldigt viktigt. Och nu åkte tyvärr PSG ut. Ja, men vi bryr oss inte om det här. Vem bryr sig? Dani Alves accepterar och vi välkomnar Dani Alves in i truppen. Dåliga nyheter, ännu en ny skada när vi simulerar matcher. Di Maria har gått och blivit skadad 7 veckor. Alltså ni skojar, Marquinhos har gått och blivit skadad också nu. 4 månader. Alltså det var riktigt viktigt att jag tog in Sakko. Vi har även tagit in Dani Alves. Så det var bra att vi förstärkte försvaret. Vi kan spela Aurier som mittback om det skulle behövas. Då mina damer och herrar, är det äntligen dags för Champions League match mot Benfica. Det här är alltså slutspel. Så vi måste spela bra nu för att det kommer finnas 2 matcher då mot Benfica. Mina damer och herrar, slutspel i Champions League mot Benfica. Det är bortaplan. Så de kommer självklart spela mycket bättre, för det är så EA Logic funkar när man spelar mot datorn. Och det här är legendariskt, så det kommer inte bli lätt. 3 skador i truppen. Di Maria, Marquinhos och Thiago Silva. Men ja, vi har lyckats ta in bra spelare ändå som ska liksom fylla det gapet som lämnas där. Oj, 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 nu skriver folk och Duché. Nej, det är Duché i mål, jag måste byta ut honom. Jag la Duché förut för att, nej men du skojar med mig. Ja men nu skriver alla, nej det här går inte bra nu. Nej det här går ju inte bra, jag måste byta in trapp. Han ville ha speltid, Duché. Duché, du måste ut, jag är hemskt ledsen. Du får speltid, du fick 5 minuter. Klaga inte nu, är du snäll. Ja men domman! Alaba, chase him down! Take him down, Alaba! Verratti! Hjälp! Hjälp! Inga sånt nu, nej nu gäller det att prestera. Nu gäller det att prestera, det är nu eller aldrig. Neymar driver fram bollen fint. Ska lägga den på Zlatan som är på kanten. Zlatan, vinn den då Zlatan. Och så skjut. Skjut Neymar. Åh nej. Helt sjukt. Helt sjukt att vi inte gjorde mål där. Även om vi spelar 0-0 så är det faktiskt bra. Benfica hemma. Sen ska vi ta dem på våran hemmaplan. Ah, vilket bra passningsspel. Och så shaker det är nu. Ja då, trapphus. Därför vi har dig, inte Duché. Ah, men Luis. Kolla vad du har gjort, Luis. Applådera till trapp. Bra. Bort med hörnan. Inget hörnmål. Back off. Här är mitt territorium. Vi ger den till Lavezzi. Jag ser Ibra där. Vi lägger den till Ibra, kolla här. Ah, den är för långt bort. Okej, vänta lite. Dani Alves, ska det bli ett mål? Ibra, skjut in den! Ibrahimovic ska ta den här. Om det här går så är det jättebra. Kom igen, Ibra! Nej, vad konstig frispark. Åh, det där gör han bra. Nu spelar de bra. Nej! Trapp räddade oss. Jag trodde 100% att han skulle nicka in den. Innan trapp får tag på den. Första halvlek över och det är fortfarande då mållöst. Och ja, det är ändå bra resultat för PSG. Verratti. Ner där. Vi har Pogba. Han går in i skottposition. Avlossar en kanon alltså. Bra där Pogba. Och här kan det bli något. Nej, straff. What? Han knockar ju ner Neymar. Det där var riktigt dåligt gjort. Dra honom Luis, dra honom. Nej. Hahaha, trapp! Vilken räddning! Det är ju självklart jag vill ta honom.
Trapp har varit otroligt bra. Det var typ det viktigaste jag gjort i hela matchen. Bytt ut Dorsier för Trapp. Till ingen. Vänta, vänta då. Pogba på volley. Men vad är det för skott? Ja men sån tur. Jag ville lägga ut det på kanten och han bara tar upp foten och bollen hamnar där på honom. Ja men vad är det här för sjuk boll de lägger nu Benfica? Nej! Oh, vad tur vi har! Tycker att du blåsa frispark där domaren! Ja, de kommer köra en sån här kort variant. Nej det gör de inte! Trapp skjuter in den. Efter att ha varit så bra i hela matchen så lyckas han inte parera bort den frisparken. Det är det jag säger, Benfica hemmaplan. De har köttat oss ordentligt. Han kunde inte knuffa bort bollen. Zlatan! Lavezzi då! Oh, bollen kom, ville jag ha till Zlatan men EA väljer Lavezzi. Neymar, Neymar, vad ska vi göra med Neymar? Pogba! På skott! Vilket skott det är! Kom igen då Bale! Snälla, ett nickmål! Nej, det hade varit riktigt kyligt om vi kunde få ett bortamål. Ja, matchen slutar där. Benfica vinner första matchen på hemmaplan med 1-0. Och jag tror faktiskt att jag kommer avsluta episoden här, så kommer det vara riktigt spännande i nästa episod där det avgörs om vi går vidare eller inte. Så missa inte det och ja, om ni tyckte om den här episoden så ge gärna det en tumme upp. Och vi syns alltså i nästa episod. Ha det gött allihopa. Nej! Åh, den är perfekt! Gareth Bale tar sin chans! Gå och visa hjärtat till... Vad heter det? Kameran. Nej, visa hjärtat! Jag gör den då. Åh, där är den! Perfekt timing!